Världens äldsta monark, snart 90-åriga drottning Elisabeth i Storbritannien, slutligen verkar dra sig tillbaka, i alla fall från några av sina många uppdrag. Buckingham Palace bekräftar att drottningen kommer avgå från 25 av sina välgörenhetsuppdrag när hon fyller 90 i april nästa år. Hon behåller dock flera hundra av sina uppdrag.